allihopa och välkommen till en ny video. Idag som ni ser i titeln så ska jag göra en till NAKD haul. Så den här videon är då i samarbete med NAKD.com. Och yes, såklart så har jag en rabattkod till er också som är Karlsson30 som ger er 30% rabatt på allt. Och liksom verkligen allt då, till och med rea. Så det är verkligen en sjukt bra rabatt. Så den här koden gäller då fram till en vecka från då den här videon läggs upp. Så nästa söndag. Så yes, här har vi då paketet. Okej. Först känner jag att vi börjar med den här. Jag hoppas verkligen den här sitter bra och är snygg nu. Och ja, alla plaggen finns då också länkade i beskrivningen ifall det är någonting jag har klickat hem som ni också skulle vilja klicka hem. Okej, så då har vi en till blazer. Och ja, jag har minsta storleken i allting. Eller jag berättar ifall jag inte har minsta storleken. Men ja, jag är ungefär 160 cm lång. Så ja, då vet ni. Ungefär, ja. Så yes, men det här var Marie Zurveld. Men yes, hon hade i alla fall precis släppt en kollektion. Så jag hittade den här som var jättesnygg. Jag hoppas inte den är för stor för den skulle vara så här oversized. Så ja, det står ju att det ska vara det. Men jag hoppas ändå att den inte är så galet stor. För att typ alla mina blazers är jättestora. Men jag tänkte att en beige blazer skulle passa bra. Speciellt nu då jag har så mörkt hår. Ja, oh Jesus. Ja, alltså den såg ju ut så här på bilden. Så jag menar, den är ju nog så som den visar. Men det är bara att jag vet inte vad som har hänt. Eller om jag är typ lite... Ja, jag vet inte. Jag är osäker om jag tycker om när blazerna... är så stora på mig och mer. Men det kan bara vara någon fas nu också. Men ja, alltså den här kan jag ju absolut ta jättesnygga, vad heter det, pics i, outfit pics. Ja, men den är helt enkelt så som på bilden och så har den armpuffar och är en sån här beige, ljusbeige färg. Den här färgen är väldigt snygg då. Så att den kan jag verkligen inte klaga på. Nude och fin. Så syns mitt hår lite bättre än i svart. Ja, den här tänkte jag på. Så det här är en kollektion av Annika Teller. Oj, den här kan bli väldigt snygg. Men ja, toppen ser ut så här. Okej, allt är typ svart som man ser in. Men den är lite mer see-through. Men eftersom det är svart så gör det inte så jättemycket. Men ja, de här är speciellt see-through. Och sen är det... Ja, alltså det här tänker jag kan vara en väldigt fin festtopp. Alltså den som showar inte så mycket. Men den är väldigt snygg. Och jag tror man kan... Jo, man kan dra här i mitten också. Så att då kan den ju bli... Så den blir mer ihopdragen där i mitten. Så det här tänker jag att kan vara väldigt, väldigt snyggt. Så yes! Vi testar den på. Okej, så här så ser helt enkelt den här toppen ut. Alltså, den var väldigt, väldigt, väldigt fin. Jag drog den typ så långt det går. Eller jag tyckte det blir så mycket finare form här då. Lite mer så här rundat. Oj, ja, så de här kan man ju ha som off-shoulder också. Den här hålls väldigt bra på plats. Så ja, men alltså den var verkligen så fin. Alltså det... Ser så elegant ut med de här ärmarna också. Och det är perfekt längd för mig. Nej men alltså, skitsnyggt. Och så här ser det ut där bak. Men jag tänker att man kan ju också typ, om man inte vill att det ska vara en rosett där. Tänker jag att man kan knyta bak bandet så det blir lite kortare. Ja men alltså det här var verkligen jättesnyggt. Och nu äntligen börjar mitt hår bli lite brunare som ni ser också. Så att... I really like it. Det liksom börjar bli lite slingigt. Okej, okay, sen tänker jag vi kör en till topp här. Och den här var då från samma kollektion som blazern. Men så det är en sån här vit topp. Jag har en sån här typ i kortärmar från Zara. Men den här var verkligen så snygg och jag tänker att långärmar blir bättre
nu till vintern och sådär. Och den här var så snygg med liksom ett par mjukisbyxor. Så ja, det här tror jag, alltså jag tror jag kommer gilla den här väldigt mycket. Jag tycker väldigt mycket om den från Zara, alltså. Ja, jag tänkte att vi klickar hem den. Så yes, nu sätter vi den här på. Yes, så här ser då toppen ut. Extremt skön. Har alltså perfekta armar för mig. Alltså det här var så bra toppar. Alltså shit. Men yes, jätteskön. Yes, jag har ingen BH under här nu, men man kan ju ha det också. Men yes, jag vet inte vad jag ska säga mer om den här. Perfekt längd tycker jag. Alltså som nu just har jag ett par kostymbyxor som är också från NAK då. Som är vita, som jag klickade hem förra gången. Men så till den är det som perfekt längd. Okej. Sen, alltså jag måste köra på det här. Jag är så taggad. Så då har vi ett par mjukisbyxor. Så de är då vita med sån här mudd här nere. Och här uppe, alltså det är som helt basic vita. Men alltså, det är så snyggt. Typ den här, alltså ni ser ju, oh my god. Jag måste sätta på det här direkt. Okej, så här ser då byxorna ut. Alltså de är lite för långa, eller enligt mitt tycke. Jag gillar när det är lite mer sådär, men det är ju förstås, jag har väldigt korta ben. Men annars så passar det ändå väldigt bra. Det var jättebra att man kunde som knyta här då. Men ja, alltså egentligen ett helt par vanliga basic mjukisbyxor. Det är som såhär tjockt material, vilket är ett måste. Nej men alltså, jag är väldigt nöjd. Jag tror de är lite mer så här naturvita. Om ni som jämför med sockan här. Nej men alltså, jag är verkligen jätte nöjd med det här. Okej, okay, next på tur. Måste se vad jag har kvar nu. Jag har mycket klänningar. Just det. Okej, okay, sen till näst tänker jag att vi kan ta ett par brillor. Alltså det här är nu brillor jag kommer bara använda till typ photoshoots. Alltså jag tyckte verkligen att sådana här var jättefula förr, men jag vet inte, alltså jag tycker det är jättesnyggt i outfit pics och jag vet inte, det är lite mer så här cat eye going on. Men ja, vi får se. Nu är det någon sån där skit där, men alltså alltså shit, jag känner mig verkligen som på 80-talet nu. Men ni vet, alltså som från sidan, alltså kanske typ om någon har upp håret. Jag menar alltså det är snyggt så här från sidan. För det är inte så stort och shit. Ja, i alla fall jag tycker det. Så att jag tänkte nu lite så. Typ med blazer. Typ. Nej, okej. Okay. Det här ser på något vis inte ens bra ut. Men jag lovar, det blir någon gång. Men yes, sista plagget som inte är en klänning kör vi nu. Så då har vi helt enkelt en linneskjorta. Ja, jag vet inte om färgen. Men jag verkligen, den är lite mer rosa än brunbeige som jag trodde den skulle vara. Okej, okay, alltså det här passar nu inte så bra krage på krage. Men jag tänker att en helt, ett helt vanligt linne så är det här. Och typ ett helt vanligt linne med de här mjukisbyxorna och så slänger man bara på den här linneskjortan så blir det som en outfit. Som är lite mer uppiffad. För det tänkt. Nu måste jag se i spegeln först. Men nu är den ju såklart inte strykt. Så ja. Men ni ser. Alltså jag vet inte. Den är som lite too peachy för mig. Jag skulle vilja ha mer åt det grå beige hållet. Ja, ni fattar grejen ändå med en linneskjorta, alla har det nowadays. Eller så bara inbillar mig att jag inte tycker om den här färgen. Alltså, det är så svårt att se nu då jag inte ser mig i spegeln utan jag ser nu bara som så här. Jag får testa och se. Så det var helt enkelt den här. Och nu tycker jag vi sätter igång på klänningarna. För jag har fyra stycken. Alltså, det var som sådär, jag vet sommaren tar slut nu men vet ni, det kommer en sommar nästa år också så. Varför inte köra nu? Jag såg, jag minns inte vem det var, men jag såg att någon hade typ en sån här klänning och jag var som sådär, den där ska jag ha. Och nu när jag såg att den var i min storlek, jag bara, jag tänker inte vänta till nästa år, utan nu kör vi. Okej, den här ser då helt enkelt ut så här. Svart och, alltså den här kan man använda som en typ vardagsklänning eller
bäst. Men alltså den är så fin med den här detaljen här. Den är helt rak och sen kommer det där. Och sen är lite mer öppen i ryggen. Nej men alltså, åh, den här kommer vara så snygg. Jag tyckte att typ i Hesa såg jag en som gick med typ en sån här fast från Zara. Och det var bara så snyggt. Alltså, och sen har man typ chunky boots på. Det blir som badass. Vi testar på den. Okej, så där hörni. Här har vi då klänningen. Alltså, så sjukt snygg. Alltså, I really, really like this one. Den är som perfekt längd. Den är inte alls för kort. Och I really like it. Jag kan inte som ha biker shorts här under om jag vill. Den är liksom lite lösare här. Men alltså, jag typ börjar gilla det. Att det som faller ner lite. Och sen ryggen. Alltså, oh my god. Ni ser ju, den här är så fin. Alltså, oj, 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 oj. Jag kan inte säga mer, den är jättefin. Så, yes. Nu tycker jag att vi kör på den här. Så den här tänkte jag är perfekt till hösten nu. Liksom en stickad lång, lång, lång klänning. Så har den liksom en sån här turtleneck. Oj, oj, oj. Den här kommer vara så fin. Alltså. Nej men alltså hörni. Se på den här. Alltså. What? Nej men alltså jag tror inte att jag skulle tycka om långklänning. Eller jag tänkte att när den här blir så lång så kommer det bara bli rakt. Men eftersom det sitter så tight så blir det inte. Den är lite see-through though. I guess ni ser här. Men ja, jag måste ha någon sån här beige typ, ja. Men det är inte ett så stort problem. Men alltså, den här var verkligen så sjukt fin. Perfekt färg, perfekt längd, perfekt passform. Alltså, wow, wow, wow. Alltså, I will be rocking this den här hösten. Den här ska jag typ på imorgon. Ja men, alltså, oj, oj, oj. Kanske passar med det här? Oh! Men alltså, oj, oj, oj. Ja, nej men den här var i... Alltså wow, så nöjd. Och sen till näst kör vi den här. Och den här tog jag i en för stor storlek. Men det var liksom enda som fanns kvar och jag ville ha en vit. Jag ville inte ha allt i svart. Så jag bara, jag måste ha någonting ljust också. Så jag hoppades att den här ändå skulle gå när den är lite så här knytbar. Men I don't know om jag är så smart som att jag gör så. Den var ju jättesnygg i svart också, jag vet inte. Nu ja. Let's try it on och hoppas på det bästa. Nej men alltså shit hörni. Vilken tur jag har idag. Alltså den här satt perfekt. Alltså jag tror en mindre skulle ha blivit för lite. Nej men alltså ni ser hur fin den är. Det är som two layers going on over here. Och alltså fast den är kort. Jag hatar ju korta sån här grejer. Kjolar, klänningar. Ja, nu för tiden. Men den här känns inte som så risky ändå. Så, so, I really like it. Nu för att det här håller på typ, jag vet inte vad. Men yes, och baksidan. Nej men alltså, oj, oj, oj. Nej men alltså, den här är så fin. I feel like a little princess. Nej men, men den här tror jag kommer vara perfekt till nästa sommar. Nej men alltså, jag är så taggad. Den är så väldigt gullig, men samtidigt inte för gullig. Perfect. Nej men alltså, det här går så bra. Och sen till sist. Så då har vi en tillklänning som ni säkert fattar. Men alltså den här kommer vara så snygg. Ni får, jag tänker inte berätta hur den ser ut utan ni får se först hur den ser ut. Så här har vi då klänningen. Alltså den är sjukt snygg så här. Passformen, amazing. Lite så här side boob going on. Men alltså ryggen hörni. Look at this. Alltså det här är bland det snyggaste jag sett. Men ja, jag trodde att det var som sådär att hela det här är som en snörning som man knyter här. Men det är visst att de här är som man kan inte spända i. Utan det är liksom bara här så knyter man ihop. Så på så sätt så kan man inte spända den så den blir spändare eller lösare eller sådär. Utan, ja. Men det här är väldigt töjbara så att lösare är nog inte något problem med spändare så... Ja, kanske det blir hänga. Jag vet inte. Men mina satt nog perfekt. Eller på mig satt det perfekt tror jag. Oh my god, jag har fått så mycket snygga klänningar nu. Wow, wow, wow. Men yes, sådär hörni. Så det var då allt jag hade tänkt att visa till er idag.
Så jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon och alla plaggen. Alltså jag är sjukt nöjd. Men jag så glöm nu inte min rabattkod Karlsson30 som ger er minus 30% rabatt på allting. Inklusive rea. Men yes, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Hejdå!